men du tror det. Det snöde. Men det är agat. Agat, det är mer i. Det är ingen myra, det är ingen snö, det är ingen råtta. Det är bara ett kolla moln. här vad de. Oj, titta inte. Lugn nu. Ulla, titta inte. Vad finns det mer för sten då? Vad är det här för sten då? Vad är det för sten då? Ja, den kan du alltid. Opal kan du alltid. Opal också. Nej, det är jade. Jade. Ja, det visste du. Kolla. Den kan du. Vad är det? Oj, jag får dra hjulan. Så. Vad är det för sten då, Heidi? Vad är det? Pyrit? Jag gjorde vatten. Vi vill ha lite Rubik. Här är det.